tydligen så är jag lite hård mot grejerna, så de, Lars och Danne fick mäcka lite växellåda i natt. Så att nu har vi en ny fräsch låda i och så ska vi köra första racet om en timme ungefär och så kvalar vi femma i vår. Det var ganska bra kval. Jag missade, det var det så snabbaste varvet var inte det helt optimalt där, så att jag gjorde lite missar, men det funkar bra. Så att vi hittar lite saker på datorn här som jag ska ändra på i körningen till race 2 eller 1 och 2 och sen. Första racet helt okej start. De andra fick inte alls så bra starter, så jag tog ju 2 direkt där i starten. Den flöt det på faktiskt. Magnus var ju bakom, så jag fick åka lite defensivspår hela tiden, men fick något varv som flöt på riktigt bra. Då fick jag en liten lucka, så då kunde jag bara åka liksom idealspår. Så hade vi riktigt bra fart i bilen, så att det höll, och de fick lite dåliga däck på slutet, så att det flöt på riktigt, riktigt bra. Skönt att gå på pallen. Skön öppning på säsongen. Det känns som att jag tagit ett stort steg. Både bilmässigt och min körning känns som att den har utvecklats rätt mycket under vintern. Andra racer så startar vi 3:a. Återigen faktiskt, den var bättre i starten. Så målet var ju att komma in bakom Larsson direkt i starten, så att jag hade Robin på utsidan. Det lyckades jag. Jag vet inte riktigt hur mycket jag fulstängde honom, men jag tror att det var rätt så schysst. Sen kom ju Mangsson bakom där också, så vi låg ju återigen och race om det. Det flöt på bra hela tiden. Grabbarna har gjort ett grymt bra jobb med bilen i helgen. Vi gjorde lite ändringar till andra racet och det har varit mycket, mycket bättre. Så att det är riktigt, riktigt bra. Jävla skönt då. Så här öppning på helgen, det är riktigt nice. Så hoppas vi på att vi ska göra lika bra på, vad är det vi kör, Knutstorp. Så siktar vi på lite pallplatser där också. Kör vi på det.